Vi kom tvåa förra året, så det här året är vi väldigt sugna på revansch. Jag heter Noomi. Jag heter Therese och vi är The Kitchen Crew. Vi kommer från restaurangbranschen. Vi har jobbat i kök sedan vi var 14 år gamla. Det slutade med att vi jobbade väldigt mycket och tröttnade på det. Och så kom vi på att vi kanske ska göra en rolig grej ihop istället. Så hittade vi den där brandbilen och var kära. Och så körde vi bara. Vill du ha nummer 1, 2 eller 3 där på tavlan? Ja, en halloumiost där. Det som gör oss unika är en glödhopparwrap. Glödhoppar är ett bröd från Hälsingland som vi bakar själva. Vi kavlar varje bröd ett och ett för hand. Sätter alla smaker. Det är 100% hemlagat. Bra mat. Mm. Vi säljer mest av den med halloumiosten. Den är vegetarisk. På Foodtruck SM ska vi vinna, har vi tänkt. Vi ska tävla med en glödhopparwrap. Det är stekt halloumiost, kikärtspuré och rödbetsvinägrett. Och massa färska fräscha grönsaker. Det som gör glödhopparen speciell är balansen mellan alla smaker. Vi kommer dit och gör vår grej. Och hoppas att de förstår tyngden i vår mat. För det är en bra tung wrap.